Hej, Alfred Skogberg heter jag. Jag är upphovsmannen till en ny sociala mediewebbsida som jag tänkte skulle konkurrera ut Facebook. Eller kanske komplettera Facebook. Den går ut på storytelling helt enkelt. Därför att på Facebook så är det mycket statusuppdateringar. På Twitter är det extremt korta berättelser. Men på min sida, bemberit.com, som står för Remember It, där berättar man stories, berättelser. Idén fick jag för ett par år sedan när jag sökte på nätet efter min farfar och insåg att det finns nästan ingenting bevarat om honom. Och jag insåg att jag har väldigt många berättelser om min farfar. Min pappa har berättelser om min farfar. Och jag tänkte på hur kan man bevara minnena av min farfar så att även mina framtida, alltså mina barn och mina barnbarn, kan ta del av vem deras släkting var. Och då tänkte jag att man kan väl använda samma tänk som på Facebook fast fokusera på stories, berättelser. Och även företag vill ju berätta om sina företag, om alltså IKEA, om Småland och snålhet och Ingvar Kamprad. Så alla företag vill ju berätta på något sätt om vad det är de sysslar med och nå ut för att bygga varumärken. Och precis det kan de göra på min webbsida bemberit.com. Om du dessutom är riktigt duktig skribent så kan folk betygsätta dina skriverier och du klättrar på en lista. Ju bättre du skriver desto högre upp kommer du på olika listor, vilket gör att du kan hitta fantastiska berättare från USA, från Sydamerika, kanske från Mozambik, vem vet. Så det är ett väldigt bra tillfälle att hitta fantastiskt bra skribenter som du vill följa i ditt flöde. Så på bemberit.com där hittar du stories som du annars aldrig skulle kunna hitta, och du kan helt enkelt skapa berättelser om vem du är. Dina kompisar kan berätta om vem du är, du kan berätta om din skola, dina gamla skolkamrater och dina lärare och så vidare. Så bemberit.com, storytelling när den är som bäst.